Hans? Du ska börja tuta för sin nu. Och läxorna har du gjort såklart. Ja. Står du och ljuger för Janne Josefsson? Nej, klart jag inte gör. Det gör du inte. Bra, då tycker jag vi tittar på dig gemensamt. Kan du sätta dig ner? Det blir förberedd lite inslag, förstår du? Jag står alltså här nu, utanför Peters rum. Och meningen är nu att han ska sitta där inne och göra sina läxor. Men vad Peter inte vet är att jag har installerat en dold kamera i hans rum för att se vad han håller på med egentligen. Fattar du att om du hade varit politiker så hade du hängts upp i ögonlocken och blivit tvingad att blinka? Då hade du bränts på bål, Peter. Fattar du det? In på ditt rum, marsch pannkaka. Kom ihåg nu i fortsättningen av ditt liv att Janne Josefsson ser dig, hör dig, känner dig, var fan du än befinner dig. Du behöver uppdrag granskning här, du får hålla käften. Det här är alltså Beth. Vi har varit tillsammans i 4 år snart. Träffade henne på en...